klockstapeln. Under Tullinge kyrkas första 5 år fanns inga riktiga kyrkklockor. Istället användes provisoriskt en 100-årig tidigare vällingklocka från Tullinge gård. Så småningom kom dock nya pengar och 1963 kunde ett par riktiga kyrkklockor anskaffas. Invigningen med biskop Helge Ljungberg som officiant skedde den 2 juni samma år. Klockorna är gjutna av Bergholts gjuteri i Sigtuna. Storklockan är stämd i A och följande inskription finns. Därför att ordet bland oss bor har världen ljus och frid. O Gud, oss lyhördhet och tro och öppna ögon giv. Lillklockan är stämd i C och bär följande text. O Herre, på ditt bud blev jorden till med all dess prakt. Och evigheten har du, Gud, i människornas hjärta lagt. Klockstapeln som klockorna hänger i är byggd av samma grupp av frivilliga som stod för kyrkbygget. Virket är hämtat från trakten.